Eva-Lisa ringde och sa: säg 5 skäl varför du inte kan följa med och pumpa med mig. Jag tänkte lite, 5. Ja, jag sa att min fågel ska spela golf. What? No! Och jag ska vara den där som bär golfväskan. Jag är fortfarande efterlyst. Hon bara, vem? Jag bara, man vet inte. Det kan vara så att man inte vet vem man är av någon. Och sen, jag kan inte hålla tätt. Alltså jag kan inte dricka någonting och då orkar man inte träna om man inte får vodka. Vatten. Och jag måste studera inför ett prov. Jo, hon bara, vilket prov? Jag bara, blodprov. Och mina blommor är jätteledsna. De är alldeles deppiga. Jo, jag kan inte lämna någon som är deppig ensam hemma. Nej. Ja, men till slut så sa jag att jag har fått PMS och GPS och VHS och CD och alla bokstavskombinationer samtidigt just idag. Jo, det var dålig timing. Men nästa gång jag ska följa med. Jo, ja till livet. Ja!